ungefär på mitten det här flashet. Så försöker man sprida det lite runt om kroken på ovansidan. Lägger man fast det med 2-3 bindvarv. Försöker fördela stråna jämnt över. Och sen viker vi tillbaka så trycker man med fingret för att fördela dem jämnt övers. När man viker flaschen då får man en väldigt ordentlig styrka i den. Så att när fisken har börjat tugga på flugorna och blir välanvända så kan de fortfarande inte dra bort materialet utan den sitter låst. Lägger vi en droppe lim där. Säkra ner där. Så går vi fram med tråden. Ungefär 4-5 mm. Så tar vi en ny bunt bucktail från samma del. Klipper av den. Och så gör vi samma moment igen där. Slår ur dem där. Lägger 2-3 varv och drar åt. Då har vi fortsatt att bygga upp volymen på den här kroppen då. Jobbar vi oss igenom backtailen då, framåt. Just för att få styrka i det igen. Klipper ner det här. Behöver inte klippa så noga för det är bra fäste för nästa material. Jobbar upp och jobbar ner igenom materialet igen. Lägger vi några droppar lim. Ska vi lägga ett konsthår som heter Big Fly Fiber. Det är en konstfiber med lite krull här uppe. Som får tanken att gå till något helt annat. Men det är ett väldigt bra konstmaterial som är tunt och fint och rör sig väldigt fint i vattnet. Trycker vi ner hela vägen och tar med så mycket av det här krullet som möjligt. Då tar vi lite vitt. Så ska vi binda in det här så att den första raden av det här krulliga håret är med ungefär. För då får vi fortfarande mycket volym där. Så vi lägger 2 varv runt där och nyper åt. Då ska det vara fint fördelat runt den övre delen här. Viktigt att man inte binder för mycket material för då kommer man platta till hela flugan och förlora den här volymen som vi har jobbat mycket med att få fram. Då. Klipper vi av det här överskottsmaterialet. Så. Lägger några varv. Så lägger vi en droppe lim. Har vi kommit dit. Nu har vi ungefär 1 cm kvar. Nu ska vi spinna Marabou framåt här då. Med hjälp av en sån här Magic Tool. Som är ett väldigt, väldigt bra verktyg. Det här är en Magic Tool Magnum. Det är en schweizare som heter Mark Petersson som har kommit på det här. Det är faktiskt en genialisk uppfinning som är till CDC framförallt. Men den går även väldigt, väldigt bra till Marabou. Så då gör vi en dubbingögla. Sätter en dubbingögla som är ungefär 15-20 cm. Dubblar. Går över tråden. Det här är det absolut viktigaste momentet när man binder gäddflugor. Man stänger dubbingöglan med 2 varv. Och sen går man upp. Det är för att inte materialet när man lägger i det här. Om det är öppet hela vägen upp här så kommer det bara ramla ur. Går vi fram med tråden. Nästan hela vägen. Sen sätter vi en dubbingsnurra där då. Där finns det ju massa olika varianter. Det här är en från samma switcher som heter MP Twister som är jäkligt smidig att jobba med. Stoppar vi den. Sen vaxar vi den här öglan. Tråden är ju ovaxad då, så det är ju fördel när man ska greppa hår och flash och sånt. Då. Så tar vi först en Marabou-fjäder som jag har stripat på de här sista strålarna längst ner. Försök välja en som har lite längre strålar. Lägger man den över underdelen. Sen tar vi några strån såna wing and flash som vi hade till havsöringsflugan. Lägger vi dem jäms övers bara. Ovanpå den här fjädern. Så tar vi nästa vita fjäder. Som gjort samma sak med, som är stripad. Lägger vi den över. Tummen och pekfingret där. Tummen och pekfingret där. Sen öppnar man de här klämman med de andra fingrarna. Nyper ner.
Då får man den allt material att lägga sig uppåt och glittret emellan. Kan man till det här lite grann? Kan man klippa lite av de här längsta fibrerna här. De kommer bara trassla ändå. Så klipper man av de här två stammarna och spetsarna. Så. Kan man till det där lite grann. Tar man den andra klämman så nyper man över allt det här materialet. Drar ut den lite. Då har man alla stammar här som man ska klippa bort sen. Då tar vi en lång sax med långa blad. Och så klipper vi av de där hackelstammarna. Då ligger de där. Så har man det problemet löst. Ska vi göra en likadan till fast med brun. För jag tänkte ha brunt upp mot huvudet här på flugan. Så då tar vi en brun fjäder. Marabofjäder. Nu vill jag inte ha något glitter längst fram utan glittret ska vara längst bak. Så tar vi en till brun fjäder ovanpå. Här kan man ju ta olika färger om man vill också. Det är ju en smaksak. Klämmer ihop den där igen. Samma procedur igen. Klipper av stammarna och spetsarna. Kammar upp det lite grann. Om man inte har två såna här, då kan man peta i den här första. Så sätter man en liten klämma emellan och sen sätter man i nästa på en gång. Samma situation igen då. Klipper bort stammarna. Peta in den vita först. Nypa ihop tråden. Sen tar man den bruna. Då får man vara lite försiktig. Tar man den bruna efteråt. Så. Nypa ihop den där. Sen kan man dra ut de här så att de är inte allt för långt över på vänstersidan här då, så att, för då kommer man vill ju ha så mycket så lång fiber som möjligt då. Man mixar ihop dem där. Och sen spinner vi det här sakta då. Så gör man så att marabofjädrarna spins fast på tråden då. Blir det väldigt starkt plus att man inte har någon stam som man måste ha när man ska hackla det här framåt sen. Spinner man ihop där. Så det är bra. Kan man lite så man får ut alla fibrer. Då har vi då marabon påspunnen, sitter den ordentligt fast. Så har vi glitter emellan här då. Det här är fördelen med den här dubbingspinnen då. För när man sen ska hackla det här framåt så kan man bara hålla den här pinnen och fortsätta. Så tråden hela vägen fram. Sen hacklar vi det här successivt framåt då. Så viker vi materialet bakåt hela tiden. Hela tiden jobbar och viker bakåt. Hela tiden jobbar bakåt. Går vi över låsen där ett varv. Går vi över tråden. Dubbingöglan två varv där. Innan vi låser den där igen. Nyper hårt ordentligt. Så. Kan vi klippa bort den här dubbingöglan sen. Så. Försäkrar vi med några varvtråd. Drar åt ganska ordentligt så vi inte. Sen finns det lite klämmor som man kan ha. Det här är en liten hårklämma då. Drar man håret bakåt, marabon bakåt. Så går man in. Och så gör man en whip finish knut här. Drar åt ordentligt. Gör vi en till knut. Så. Då är det bort ordentligt. Så går vi in med dubbingnålen här. Så plockar man ut alla fibrer då, som är dubbla och vikta och sånt här. Då. Så är den klar. Då har vi marabon, flytkroppen. Sen har vi de här långa strånen då, på Big Fly Fiber som får lite längd av den. Och sen, ja, den rör sig underbart. Och den fiskar väldigt, väldigt bra. Så att, det är verkligen en fluga jag kan rekommendera. En av mina favoritflugor just nu då.